Hej och välkommen till första intrycket. Och idag ska vi kolla på Paraknas. Som blivit önskad av en på Patreon. Tydligen så är det hans polare som har gjort den. Då fick pengar av kommunen, va? Bara gör en film om kommunen. Någonting i den stil. Inspelade i Paraknas kommun. Som det heter. Kortfattad handling. Mikko är en ung man som söker förändring i det vardagsliv som inte bjuder på allt för mycket spänning och rikedom. Underlivets frukter. Får känna på det underlivets frukter. Den började inspelningen av en koncepttrailer för en fiktiv film. Denna trailer ledde oss till att förverkliga dessa tankar i form av en kortfilm. Men denna kortfilm växte snabbt till en långfilm. Då budgeten fortfarande var densamma som från den första trailern. Så det blir som en utmaning att göra filmen så bra som möjligt. Vi får se hur den utmaningen, hur ni lyckades med den. Måste ju hela till att börja med att ni försökte i alla fall. Så att, Art 1 är filmen så fan ballen. Den här kommentaren är ju riktigt guld, va? Hur kan det här vara bra film? 1. Det är B. 2. Skådespelarna kan inte spela sina rader. 3. Inget funkar så... Där fucking nailade du det. Ja, vi behöver inte säga någonting längre. Nej. Ni som gjort den här filmen, snälla copyright strike inte. För rent spontant så känns det här som att det här skulle kunna vara en sån potentiell copyright strike. Nu är det så mycket ljus här så man ser att det är damm på handen också. Jobbigt. Det är ett bra verktyg när man ska städa och sånt ju. Ljus. Paraknas. Den loggan alltså. Sick as fuck. Ja. Yeah. Titta, det är ju så dollartecken på S-et ju. Ja, där har ni tänkt till. För para betyder pengar ju. Så är det som pengar sånt och så knas och sånt. Nej, fan vad gött. Du tog grejerna! Det börjar bra. Det är en nya busbrådare. Vi är typ en minut in. Ja. Och rent spontant. This could be really good alltså. Det är väldigt så smooth kamera alltså. Mm. Får man ge er. Ja, men även klippningen. Det säger typ helt okej. Nu har vi sett en minut. Så att... Jo, den här minuten var rätt så bra. Ja. Han var dock inte så bra på att steka bacon. Nej. Tja! Det var inte igår. Jonas, tja man. Kom in. Fan, det var inte igår alltså. Nej, du sa det redan. Du läcker som satan. Ja, det här känns inte något... som att det är något större... Så jag verkligen ser och typ så här, hör hur han bara ligger och typ så här, rör med någon tång lite så typ. Slår lite mot röven. Precis. Milla var ju här några gånger. Nej. Fått så jävla schyssta pattar. Från klassen? Ja, fan. Du, tänkte köra lite casual konversation bara. Alltså jag tycker typ så här, kameraarbetet passar inte alls till det som man faktiskt... Nej. Alltså typ så här... Det är lite så här, få in så mycket som möjligt i bild. Oh, visst, vi kan göra det här också. Precis, det är lite... Med de hade den här kamerariggen och bara typ så här, vi ska fucking använda den varenda bild. Mm. Upp och ner. Precis. Tjenare, boys! Är det här ni gömmer er? Ja, vad det luktar grill. Vilken kväll, hörni. Känner han båda också? Det verkar så. De får inte träffas på jättelänge. Han bara, ja, det är ni två som brukar hänga. Ja. Ses! Vi snut. Är han snut? Ja, då kan man inte prata om Per, va? Då snackade jag alldeles nyss liksom bara, ja, jag kör lite grejer. Så bara, kom vi har inte träffats på 15 år, va? Men nu, jag har ett jobb. Jag såg ju så här smuggelpotentialen i där redan i skolan, va? Precis. Oh shit! En trehjulsbil. Ja, Poseidons bil. Ja, jag vet inte vad den är från marken. Jag vet inte. En Volvo eller? Hur går det mina grejer? Det går bra, jag pratade med Mikko igår. Vi behöver ge honom lite tid bara. Så, men han kommer nog vara sugen. Jag känner den här killens gymnasiet, vet du. Okej, antagligen är det så att han ringde dit han för rören. Bara för att kunna dra med han. Ja. Som en decoy liksom. Det är så han förbereder inför varje dag. Mm. Ställer så framför spegeln och bara... En ny dag. Helgen. Jag har haft en galen helg. Så han är en sån snor, ensam med stil, va? Ja. Ropade in mig och bara, kom på grillfest. Jag bara, nej, men jag kan inte. Ska hem. Är det någon som vill ha dig? Alltså, träffa dig då. Ja, kul för dig, Tore. Ja, det är ju den mest unbelievable historien jag har hört. Precis. Jag har en bild om så. Jag har bara suttit på polisloggan på datorn. Jag googlade polisen. Ja, vad var den här scenen nödvändig för egentligen? Det är bara för att visa att han är sån tönt ju. Ja, okej. 4 kronor. Det är allt han har kvar nu alltså. Det ser ut som att det var någon 5 också. Fast de gäller inte nu längre. Nej, klart. 0 kronor. Mm. Det ser inte som att det hänt så mycket nu. Nej, det har varken varit särskilt mycket par eller knas med. Nej, lite knas med han till år. Och där var ju lite par. Okej, 8 kronor va? Alla kriterierna är fyllda. Tja,
Jag tänkte bara höra... Om jag kunde få komma hem och rörmåka hos dig igen. Mm. Du hade så trevlig toalett så jag tänkte jag kunde komma och slå lite med min... med tungen här igen. Ja, så det låter som att jag jobbar. Men det är ju ingen trehjulsbil. Okej, alltså jag måste också söka upp vad det är för jävla bil. Som inte ser ut som en idiot. Maserati. Jag hade rätt i att det var en bil. Så långt var jag också med. Så det ligger grejer i den där bilen som han ska... köra. Du, det här är toalettstolar som inte finns på marknaden än, va? Schysst med ett Happy Meal från McDonalds. Har du sett nya leksaker man får, va? Det är det de gör, typ såhär, kör under och typ såhär, visar leksaker som inte kommit ut på marknaden. Bara, nya McDonalds-leksakerna här bak i bilen. Ja, där har man ju suttit några gånger i Jack Vegas-maskinen, va? Och bara... hivat in cash. Nej, just det. Där är det fan bara knas, inga parar alltså. Apropå det, stanna någonstans, jag kan köpa en tris. Alltså, jävla torsk. Nej, för fan, det är nice. Torsk. Plötsligt händer det. Ja, de säger det. Ja. Sponsrad av tris. Precis, nu kommer loggan fram här, känns det som. Om du fick 150 000 kronor på ditt konto, netto, boom, precis nu, vad hade du gjort då? Tris. Jag fattar mycket pris man kan köpa. Piller och Jack Vegas. Jävlar, du beskriver precis drömlivet där. Alltså. Fan, ligger deras piller också på bordet. Fucking Viagra, ser det ut som. De är så här rekvisitamakare till Matrix. Mm. De har ju spärrat de blå pillerna. Ska jag börja på dem röda? Du måste fan bort härifrån. Ut, du har fan ingen liv. Och då härifrån, för fan, det här är asnice. Det är den där gången att spela tv-spel och käka piller. Fan nice. Billy spela spel, dra Tarzan, gå in på youporn.com och chilla. Här märker man då att det var en kortfilm för mig, va? Detta har varit ganska länge nu. Ja, den här scenen borde vara till kanske en minut på sin höjd. Att han sa, på att låna pengar, det verkar vara det som ska komma fram här. De har fördjupat karaktärerna lite grann. Typ så här bara, du måste härifrån den här stan och whatever typ. Men det hade gått snabbare. Går det snabbare. Ja, överanvänder vi den här drönaren eller vad det är för någonting? Oh my god. Shit. Den verkligen passar där ju. Fan vad nice. Bra jobbat. Det där var typ så här straight out of en sån här video på YouTube där man får se exempelbilder på hur drönare fungerar. Typ. Och den här typen av musik är också den de lägger på såna så här testvideos. Och kolla vad episka bilder du kan få med den här. Ändå ett helt okej montag. Man ser brister, men typ så här, alltså de får fram vad de ska få fram. Ja, de gör fler körningar, whatever, typ så här. Men som alla annars var det ganska mycket för länge. Ja, men tänk oss typ så här, vad ville kommunen åstadkomma med denna? Ville de att folk skulle känna typ så här, bara, fan, vi borde flytta till Stockholm för där finns så jävla mycket knark man kan köra. Eller så var det inte så här att de skulle göra det till kommunen, utan bara så här, vi går till kommunen för att få stöd typ. Okej, okay, det make mer sens. Men det känns inte redan som en så här typisk 400 år eller 400 år. Eller Lidingö stad för den delen. Nej, verkligen inte. Jag hade velat sitta med på det mötet där de kom på Lidingö stad musikvideon. Alltså, fuck. Det är snedsteget. Så nu har han liksom blivit ruthless criminal helt plötsligt. I det här montaget, bara hände det. Ja. Lite för snabb vändning där. Från att vi flyttar till Thailand och startar en restaurang. Ett montage senare bara, fuck you, var mina pengar, bara knas. De har ju inte tänkt riktigt på flowet i story. Nej. De har ju tänkt att det ska finnas någon typ av vändning där han då blir mer korrupt och whatever, typ så här. Men... de glömde filmen. Nej, precis. Det som hade varit bra att göra här emellan hade varit liksom så här, man fick säga, det går bra för dem nu, liksom, whatever, typ så här. Mm. Och att han sen började märka att han... blev mer och mer irriterad på honom, liksom, att han inte gör sin del av jobbet, typ. Precis, det måste liksom växa upp tension. Det kan inte bara... komma så. Men vi har gjort mystik av en säsong 3, vi vet hur vi snackar. Precis. Oj, det här var det bara kula in the club montage. Filmen är jag detta. Kolla, filmen är tar mina brev och kul. Ta med dig filmen. Lägg på en sjuk lens flare på den också. Och sen den grymmaste låten vi kan hitta på Epidemic Sound. Jävligt tung för att vara gamet så länge. Svaret är gamet så länge, han är ju typ så gammal. Så det var fucking 12 typ. Han kom in i gamet när han var 2 månader gammal. Om du som spelar den här snubben ser den här videon, vi vet att du inte är 12 år gammal. Det var ett skämt, okej? Okay? Så mörda inte oss. Du missade en bra freeze frame här. Vad hände?
Vad fan var det bra för? Det är ingen bra vinkel där man fattar att han kollar på henne va. Så bara stanna bilden och lägg på den här glansen. Blurra resten. Ja. Snygg. Det där är som att gå på museum. Du får titta men du får fan inte röra. Vad är det för museum du har varit på va? Jag brukar alltid röra allting på museum. Du kan inte titta alls. Precis. Jag brukar blunda när jag är på museum och bara typ såhär. Ja. Driva ner skelettet, dinosaurier. Ja, nu Felix här igen, vad fan. Man märker mycket att de har dragit ut en kortfilm till en långfilm. Ja. Att den hade kanske varit tre kvart annars. Och det hade nog fungerat bättre då. Är det ju snarare att man märker att de har dragit ut en trailer till en kortfilm till en långfilm. Faktiskt. Så det är ännu värre till och med. Åh nej, han kommer att bli kär i henne och sen så kommer snubben bli arg på honom. Och så sa han till mig, DJ. Han bara, skulle du kunna hämta en drink till mig? Jag bara, ja visst. Ska du ha en GWT eller? Ja, wow, fucking hilarious banter detta. Ja, Stockholm är rätt fint. På långt håll i alla fall. Ja, domningen. Men nära så är det rätt smutsigt. Ja, verkligen. Den här typiska, den här staden är smutsigare än vad man tror, repliken. Jag skulle vilja att du berättar lite om din historia. Den är som det är, alltså. Livet rullar på. Sicken självbiografi. Ja, det är som det är. Livet rullar på. Slut. Lever i nuet typ jävligt spontant. Fan vad man trodde på den han sa. Vart befinner du dig just nu? På en fucking bänk. Vad menar du? Vart är du just nu? Nu är bara kidnappar. Var är du? Nej, fel. Alltså, var är du just nu? Ta en säck över huvudet. Kör iväg bara. Mm, var är du nu då? Vad tror du vi är nu då? Fel gör det igen. Nästa ställe. Ja, de har ju en sån brinnande kemi alltså. Mm, jo, man ser verkligen det genom det här kompakta mörkret. Ja. Det är svårt att se hennes ansiktsuttryck. Hon, alltså jag ser det typ helt okej. Hon är bara helt död. Det är så jävla mörkt. Mm. Även när man typ så håller för ljuset, eller lampan vi har uppe. Även den här scenen har varit lite väl länge just nu. Vi fattar alldeles för länge. Ibland är det ett bra tempo. Jo. Och sen så bara går det in i en sån här 4-5 minuter lång paus typ. Ja, jo. Alltså allting som de har fått fram hittills hade man kunnat få fram så mycket snabbare. Mm. Vi är på 42:40. De har suttit på den här bänken i 6 minuter. Herregud. Åh, och det är inte slut än. Nej. Han har precis påbörjat en ny konversation. Det är 45, 9 minuter på den här parkbänken. Vi hoppar fram. Ja, den där scenen var löjligt lång. Ja, 9 minuter. Det hade räckt med 2. Ni hade kunnat få fram exakt samma grejer på den tiden. Det är ju löjligt alltså. Ja, jo. 9 minuter. Där de sitter på en bänk och det är typ nästan helt svart. Det går inte att se någonting. Det här är en riktigt stor grej. Återigen typ såhär, man tror inte på det när han säger det så. Det här är en jävligt stor grej. Vad innebär det? Är du säker på att du klarar det här? Den konstant rörelsen. Du måste göra det här. Var seriös nu. Nu kommer de sitta här i bilen i 9 minuter och bara, du, är du säker nu? Har du kört BMW förr eller? Det är sånt, man måste växla så här. Det är din bil. Det är min bil, ja. Wow, en större Volvo. Jävlar. Så nästan ut som att det var lite snabbspolat där också. Oj, oj, oj. Oh my god, det alltihopa var en setup. Då tog grejerna! Så det gick åt helvete, det kunde man ju gissa. Hur långt är det kvar nu då? 25. Ja. Då hinner vi med en scen där de sitter på en parkbänk och pratar. Ja. Vi hinner med två, du. Oj. Två parkbänkar. Det var spännande att se vad det är för parkbänk som du sitter på den här gången. Ja. Fattar inte att vi alla sitter i samma båt, vi har blivit blåsta. Någon visste exakt vart jag var. Du är så upptagen med slicka röv att du inte fattar det, eller hur? Slicka röv. Nu sa du rätt ord alltså. Vänta. Nej, okej, jag trodde den skulle dra ner byxorna. Bara okej, du slicka röv. Ja, du ska få se på grejer, du. Bla bla bla. Bla bla bla. Fan, inte läsa replikerna. Precis. Jag tar bara så här långt alltså. Jag kommer inte ihåg alltså. Jag kör bla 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 där. Det blir, jag tror det blir perfekt. Min karaktär skulle säga det. Det här kommer vara i 10 minuter bara. Var är de? Jag vet inte. Vadå vet inte? Jag vet inte. Men var är grejerna? Jag vet inte. Det ser dock ut som en så här typ skyffelspade. Ja. Så det tar ju jättelång tid att gräva en sån. Så det där kommer att ta dagar. Det är bara för att de ska göra scenen längre va? True. Ja. Så varför är hälften filmat på natten när det blir så himla dåligt ljus? Det makes sense att det utspelar sig på natten. Jo, men det makes inte sense
Det blir inte snyggt. Nej. Jag menar, vissa scener hade de kunnat ta bara på ett ställe där det var mer naturligt ljus. Som den här nattbänkscenen. Bara hitta en bänk närmare typ några neonlampor eller någonting. Dock även den scenen där de satt på parkbänken hade man lätt kunnat få mer ljus på dem. Det finns sådana lampor man kan fästa på kameran eller typ så här bärbara lampor. Och det hade gjort av sig varit mycket bättre. Ja. Vad hände nu ens? Han övermanade dem när de drar. Ja. Lite svårt att hänga med. Ja, kul att de håller på. Skulle aldrig gått på den där grillkvällen alltså. Det var ju dock så jävla god steak han gjorde. Ska han skjuta sig själv nu eller ska han skjuta Roman? Skjuta mobil. Dör Roman offer! Han såg bara var han var någonstans nu så han ska antagligen döda honom. Måste göra det dagtid. Snälla gör det dagtid. Tja Mikko. Uppenbart att du inte svarar så jävla upptagen nu för tiden. Jag skulle i alla fall säga att jag förstår vad du menar. Alltså det är fan dags för mig att ta tag i mitt liv. Är det detta som är det här talet de skriver mitt i kommentarerna? Vänder mitt liv, jag ska inte hålla på med knart längre. Eller så slutar den typ som, vad heter den? Den här Neil Breen-filmen. För detta är Faithful Findings. Ja. Jag står typ så bara, I found this, government secrets. Och typ så här. Jag vet vem som styr mafian. Står fram på en green screen. Alla går under hot. Så kommer också någon sån här sniper och ska skjuta honom. Men han vänder skottet. Sen. Du är också beredd att skriva i kommentarerna. Det var ett bra tal i slut. Ja. Får vi se vilka det var som gjorde det. Och så var det precis de man trodde att det var. Så visade det sig att det var hela laget från VM 94. De bara, fan vi behöver cash nu. Okej, det var han som vi trodde i alla fall. Ja, det andra hade varit en bättre twist. Ta av dig luvan, skärp dig, fixa de jävla grejerna. Gör din face reveal, kom igen. Precis. Och så är det hans polare. Och så är det Hydra. Jävla twist. Suspense, ni klarar inte det. Sorry. Nej. Jag är redan uttråkad. Det blir extra svårt att ta den här suspensen på allvar när det är så här mörkt. Och ni precis lurade mig med en jävla Elvis-staty. Varför har han en Elvis-staty? Kom igen. Det är typ så här ålderdomshemmet som min morfar bodde på innan. Där hade de typ så här en Elvis-staty i ett fönster. Typ så här. Och varje gång jag såg det såg ut som att det var en person som stod där. Så de måste ha ställt den bara för att skrämma. Alltså det kan inte funnits någon annan anledning. Och det är verklig storlek också. Nej, alltså det var typ så här bara en miniatyr. Typ. En miniatyr i fönstret typ. Huh. Som typ så här tittade ut. Och så var det liksom, varje gång man gick förbi så bara, oh fuck, ja just det. Där var den igen. Alltså, nu är det verkligen omöjligt att se någonting. Ja, titta, nu händer någonting. Jag såg inte riktigt vad som hände. Någon sköt. Ja, det blev någon svart. Sköt någon annan. Det blev svart. Sköt han henne också. Var hon där? Ja, det var henne som han sköt. Ja, men jag ser inte ett piss. Nej. Ja, de hade ju så tajt förhållande va? Mm. För det första, för att man ska bry sig om karaktärer så måste man kunna se dem i bild. Det är steg ett. Och för det andra så måste de ha en etablerad relation, känna som riktiga människor. Ja, jo. Lite sånt. Det räcker inte med att de har suttit på en bänk i 9 minuter. Man måste få se någonting mer. Ja. Där hade det ju ändå kunnat finnas en poäng med att man inte kunde se så bra. För att han inte heller skulle se så bra och skjuta henne. Jo. Men därefter hade man behövt se henne för att veta att det var hon han sköt. Ja, men alltså man kan ju visa det. Man kan ha ett annat alltså, ljus som visar att det är mörkt där. Mm. Men att man ändå ser det som man behöver se för att det ska kunna funka. Alltså ljussättningen i de här mörka scenerna är verkligen värdelös. Om man kollar på de andra scenerna där de har använt naturligt ljus och sådana grejer. De har faktiskt inte varit värdelösa på att använda det och typ kolla korrekta och sådana saker. Men det ser ganska snyggt ut. Alltså. Mm-hmm. Men de mörka scenerna är... Det är svårt att filma när det är mörkt. Det är jävligt svårt. Ja. Men det är, typ, det är inte omöjligt. Och dessutom om man har en budget och man får pengar från kommunen eller vad fan du fick pengar ifrån så är det ganska lätt att fixa en lampa på kameran så får det se bättre ut. Det går även att använda lampor i huset för fuck's sake. Typ så här och ha med dem i bild. Alltså detta har ju varit hur länge som helst nu. Han har bara suttit och bölat i 3 minuter typ. Är det slut nu? Kan va? Okej, epilog nu då. Han blir en örn. Här har vi talet. Mörket är spännande, mörket är oförutsägbart. Vänta, kolla här. Jag tror att det är så mörkt va? Det är en metafor. Det är budskap där. Alltså. Jag tror inte det är det. Men alltså, kanske i nästa val vägen dit. Ja, det är inte så starkt som du tror att det är. Alltså. Tänk så är det så här, Animorph-slut. Han var förbannas till den här örnen. Han tog ut händerna som att han skulle flyga. Ja. Vi vill bara ha mer.
Mer Viagra-piller. Mer kaffe. Mer vänskap. Kolla på öronen. Kolla när han ligger på marken och gråter. Ja. Så musiken till det. Nästan en pil mot öronen. Frihet. Frihet. Om någon har något att vinna. Avslutas allting med tryss. Plötsligt. Hela hans liv hade varit annorlunda. Man vann på tryss. Ja. Paraknas. Nej, grabbar. Där fick ni till det alltså. Ja, verkligen. Oj, oj, oj. 10 av 10 direkt alltså. Ja. Jag hade hellre sett Neil Breens film om. Ja. Okej, okay, så det där var paraknas. Den var inte rakt igenom dålig, som jag tror vi sa innan. Med tanke på att det är så här kommunfinansierad film, så är den då helt okej okay filmat. Alltså storyn är lätt att hänga med i, karaktärerna är lätt att förstå. Det är ett okej okay försök. Jo. Men det finns ju massa problem. Särskilt ljussättningen. Och alltså flowet i storyn också. Är ja, typ så här... väldigt hackigt. Mm. Ibland flyter på väldigt bra. Och sen 10 minuter på en parkbänk, sådana ja, grejer. Det känns som ett jävla antiklimax slutet på filmen. Just de två inte hade något förhållande innan. Mm. För den scenen hade kunnat vara mycket starkare om det var så typ så här, de hade varit tillsammans, man fått se typ så här och ja, massa grejer med dem. Och sen så råkar han skjuta henne. Mm. Det hade kunnat vara ett starkt sätt att avsluta filmen på. Man såg inte ens vad som fucking hände. Jag såg inte först att det var hon. Nej. Överhuvudtaget. Till en början var det ju meningen att man skulle se det, men när man väl skulle se att det var hon så såg man inte ens det. Nej. Så det var ju jättedåligt. Alla som var med var nog inte så här skådespelare intresserade egentligen. Nej. Men bara, ah, det hade varit kul att vara med i en film. Ja. Nu har jag varit där. Ja, det var kul. Hej då. En karaktär jag tänkte på, som inte kom tillbaka sen. Polisen i början. Han som var den här typ töntiga polisen. Ja, visst var han. Vad fan tog han med? Vad var han bra för? Ja. Ni kunde bara klippa bort honom. Man hade en jättelång scen med han på hans jobb också. Ja, jo. Vad var det? Typ så här, för att etablera den karaktären och så här. Jag tänkte bara, kommer han komma tillbaka sen? Och ja. Typ så här, kanske han som sätter dit honom, liksom, trots att han har varit polare med honom sen tidigare. Liksom. Precis, och trots att han är lite så här doofus typ så lyckas han göra det. Men nej, det han kommer aldrig tillbaka i filmen igen. Vad fan var det? Nu när jag tänker efter, vad fan? Den var rolig att kolla på ändå. Ja, det är inte som vissa filmer där man bara liksom ångrar de här senaste 90 minuterna. Mm. Måste också säga att jag är besviken på att paraknas inte betyder att det var så här paranormalt knas. Det hade varit grymt om det handlade om det. Alltså. Det var det hela för idag. Vi ses i nästa video. Hej då! Hej då!